Det här med vegansk kommer ju starkt nu och det finns en hel del olika alternativ till kött ute i butikerna nu. Och det är ju kul och framförallt spännande att testa. Och idag ska vi göra en indisk curry och vi kommer använda sojabönor, blomkål och jordnötter. Jag har ju testat att byta ut köttfärsen när jag gör köttfärssås till ett veganskt alternativ. Jag kan inte säga att jag märker någon större skillnad. Men är det inte lite märkligt att det finns så många veganska alternativ som ska efterlikna kött? Ja, fast jag tror att det beror väldigt mycket på att man är van att utgå från köttet när man lagar mat. Och jag kan tycka att det är en väldigt bra inkörsport när man liksom ska börja äta mer vegetariskt. Och någon som har järnkoll på det här, det är vår kompis Sanna Bråding. Hon lever som vegan. Både jag och mina två barn lever på växtbaserad kost och det är inte så där krångligt som många verkar tro. Så jag hoppas att jag åtminstone kan ge dig några bra tips på hur du kan göra din mat mer vegansk. Du behöver inte göra det av med alla dina animaliska produkter hemma bara för att du vill välja vego. Börja smått, allt räknas. Till exempel, köp vegobullar istället för köttbullar. Du behöver inte avsky kötträtter bara för att du vill äta mer vego. Själva anledningen kan ju vara din hälsa och känsla för djuren eller planeten och klimatet. Själva köttsmaken kan du fortfarande tycka om. Även om du valt bort det. Spadet från kikärtorna, det som kallas för aquafaba, det är grymt att baka med. 3 matskedar aquafaba motsvarar ungefär 1 ägg. Och i en sån här tetra så finns det ungefär 9 matskedar, alltså som 3 ägg. Spar det och släng ihop en maräng eller en majonnäs. Du behöver inte leva extremt nyttigt och så tråkigt som många verkar tro att det är bara för att du äter vegankost. Det finns mängder av glass, allt det här är veganskt. Alla chokladpraliner, godisar, alltså det finns hur mycket som helst och mer kommer hela tiden. Så idag ska vi helt enkelt göra en riktig indisk curry och den gör man från grunden, Mina. Man gör liksom curryn själv. Och då börjar man med ganska mycket olja här i pannan. Alltså inte lite sådär fruttigt utan ja, typ en halv deciliter. Och så låter man alla kryddor och löken och allting koka ihop där så det blir massa smak. Okej. Och dig tänkte jag på den här, blomkålen. Du ska göra små fina buketter. Jag får hjälpa till alltså. Ja, jag tänkte det. Fint. Jag sätter lite så här ganska enkel uppgift. Ja, ja, tack. Och då är det helt enkelt, de här yttersta vill jag inte ha. Men nej. De här fina innersta, de kan du absolut ta med. Okay. Och så vill jag fina buketter där bara. Inte de yttersta? Nej. Just när man gör en curry, alltså oavsett vilken curry man ska göra, så är det att man börjar med löken. Och oftast vitlök och liksom inte lite så här skämsvitlök, utan mycket. 4 hela klyftor och 2 hela lökar. Och sen kokar man liksom löken i oljan ihop med kryddorna tills det blir en väldig massa smak. Och sen när man hackar lök så är det smart att behålla den här delen på löken där liksom löken sitter ihop. Så faller den inte isär så mycket när man hackar den. Det brukar faktiskt jag också göra. Bra där. Du kan ju. Ja. Du är bara lite lat, Mina. Ja, jo, exakt. Och sen röser vi ner massa lök. Nu har inte jag så hög värme än. Och det ska liksom svettas här i kryddorna. Okay. Det här var en lagom uppgift för mig kanske. Alltså matlagning är liksom terapi. Att göra en curry från grunden. Det är inte för att man ska hasta iväg en middag och kasta in maten, utan det är faktiskt för att det är mysigt att laga mat. Jag tycker ofta att det blir rätt stressigt i köket alltså. Men det är för att du vill sen gör det lite stressigt. Alltså det, man ändå tar det så jädra tid liksom. Det här är det som är dagens mysigaste stund. Ja, jag ska försöka. Jag ska komma hem till dig så kan vi mysa runt. Och plocka buketter. Ja, vi gör det. Får gärna göra. Du får tänka att du plockar små blombuketter till mig helt enkelt. Ja, det blir toppen. De här små bladen, de vill du ha med också? Ja, jag vill ha med dem, för de är jättegoda. Det finns ingen anledning att kasta bort dem. Och nu håller jag på med färsk ingefära här. Och så väldigt, väldigt gott. Så nu för tiden så är många vana vid att använda färsk ingefära. Och den är nyttig och väldigt, väldigt smakrik och god och lite stark liksom. Ganska stora bitar, inte jättestort, men liksom ordentliga. Och jag tycker att det är gott med lite chunks liksom. Så ner med rejält med ingefära, inget så här snålis, utan mycket. Ner i kastrullen med olja och lök. Så är det dags för vitlöken. Man slår på den för den liksom spricker. Och då spricker skalet och då kan man ta bort hela liksom i ett. När jag brukar pressa vitlök så brukar jag köra klyftorna med skalet på. Det går jättebra. Alltså, du pressar ju igenom med dina starka armmuskler antar jag. Precis. Men jag tycker det går fortare så här. Alltså bara slå på dem och grovhacka dem. Vi behöver inte vara finhackat här heller utan bara tjoffa ner den här vitlöken. Ja. Och säkert som vi har ganska mycket vitlök så blir den inte lika stark om du skivar den som om du pressar den. Allt det här grovhackat, tjoff ner där. Mm. Sen kör vi chili. Här kan man välja själv. Tar man med kärnhuset och väggarna så blir det starkare. Tar man bort dem så blir det svagare. Så det här sitter nästan all styrka. Och jag tycker att det är gott att det är starkt så jag kör ner hela chilin som den är. Kan man också köpa fryst. Slipper man ju det där hackningsmomentet också. Är det med att man slipper? Ja.
Så man slipper alltså de här 2,5 sekunderna exakt som det tar att hacka den. Exakt så, exakt. Bra! Mm. Tjänar man nästan 4 sekunder. Ja. Så. Nu ökar vi lite temperatur här så att vi steker ihop det här. Sen kommer jag ösa på med torra kryddor. Koriander mald. Och sen kör vi gurkmeja. Det är kul färg och nyttigt. Ja. Kör vi ganska mycket också. Matskedar, inga pjuttiga små teskedar, utan mycket så det doftar. Känner du det doftar? Ja. Är du nöjd med sizen på de här som jag har gjort? Det är jättefint. Faktiskt ja, finare än vad jag skulle gjort det själv. Ja. Mm. Jag skulle inte orka vara så där noga som du har varit. Du har ju tid här. Alltså man steker löken, kryddorna, oljan, alltihopa, vitlöken tills det liksom har svettats runt och alla smaker har kommit fram. Och sen tillsätter man vatten. Bara si så där. Si så där, en 4 deciliter för den här mängden som vi har. Och i det här fallet så är ju just vegetarisk matlagning och vegansk matlagning väldigt snabbt. Hade vi gjort det här på kött, då hade vi haft en koktid på kanske 1,5 timme. Men eftersom vi har blomkål och sojabönor så tar det här 7 minuter. Perfekt för mig. För dig. Va? Men nu börjar vi med dina blomkål. Ja. Så öser vi ner dem lite snyggt här i. Kolla vad gott. Mm. Mycket blomkål alltså. Ja, men precis. Vi ska ju bli mätta också. Mm. Och sen har vi även i då sådana här sojabönor för just mättnad, för lite protein, för att de ska stå sig lite längre. Fina färger. Och fina färger. Och så öser vi ner dem här. Och nu tar det alltså då mellan 5 och 7 minuter. Vi ska bara ånga klart blomkål. Det får inte bli så här överkokt blomkål. Nej. Inte gott. Inte gott. Nej. Så därför snabbt, snabbt. Mm. Mm. Och nu kollar vi hur det ser ut här i. Spännande. Kolla, här är det ångat och fint. Jättefint. Då kommer vi bara toppa upp den här. Då har man alltså i havrefresh. Ner med den, bara för att kräma till det hela. Det här ska vi inte koka för länge, för då spricker den. Okay. Och sen är det ju väldigt gott att toppa upp det här med lite limeklyftor. Så strör man bara på en massa koriander. Bra, bra, bra. Mm. Och sen häller vi rakt på bara med goda jordnötter. Mm. Sådär, en fantastisk vardagsrätt. 7 minuter, nyttigt, gott och ja, fantastiskt gott helt enkelt bara. Grymt. Om du äter en varierad vegankost så är B12 det enda tillskottet du faktiskt behöver tillsätta. Sen är det såklart olika från person till person och vad just din kropp behöver. Färgvariation är det absolut bästa. Varje färg har olika vitaminer och mineraler. Så tänker du att du ska äta regnbågen så kommer du ganska långt. Och glöm heller inte att du kan faktiskt äta både näringsrikt och mättande, men även sötsaker och onyttigheter trots att du är vegan. Lycka till!